fel på restaurangen, förlåt. Det var lite kaos där ett tag. Så här, jag har ett glas här när jag har en här med väska. Alla har sina kaffe alldeles strax. Eller snart, för att jag ska nämligen ha kaffe igen. Jag var inte här, för jag kom ju precis. För jag var ju folktandvården. Men det var samtidigt, det var ju för att jag pratade med min doktor Heidi. Nämligen. Faktiskt. Och dessutom, hon kom ju från Jönnan. Vill du säga hej till vloggen? Aj, aj! Mm. Alltså här är den här loggen är ändå lite utan den här loggen heter annat. Vi tog ju en sån här tintra. Ja, vi. Inte okej. Okay. Så här är det att, och det, nu vet så här är det. Ja, jag vet. Så här är det egentligen, bortifrån det som hon sa precis, så är det så här egentligen att idag och imorgon och på fredag så jag skulle snöa ute faktiskt. Det var sant faktiskt. Det ska jag svara för i morse nämligen. Både igår och idag i morse. Faktiskt på väderprognosen faktiskt. Det var inte sant faktiskt. Det ska snöa. Dessutom ska Dan, min handlare, fixa kaffe för det finns inget kaffe. Det finns inte det. Fast jag inte. Så att det är ju verkligen följt, alltså följt upp exactly. Jag är inte, jag är ju, det var två timmar kvar, sen slutade jag på dagen. Jag är inte här så länge idag, jag är bara här två timmar just nu, för att jag ska sluta klockan 12 för dagen igen. För om två timmar så slutar jag för dagen, för då ska jag till Lerum och jobba igen på Max Café och torka kloten, alltså vi bovlar inom igen, faktiskt, i fredags, faktiskt. Och vi köper pizza, bara pizza och även bollare så är jag kladdiga, det är därför. Faktiskt. Och vi ska tvätta rent kloten idag, faktiskt. Det kommer bli kanon, faktiskt. Och som ni vet så är ju... är ihop med någon, ni vet ju att det är det. Jag kommer göra en privat vlogg om det, faktiskt. Så det kommer inte finnas på, det kommer, så här, det finns, kommer finnas, men den är inte på kanalen, det kommer inte finnas. Det kommer finnas på min hemliga vloggar. Det kommer ingen se, bara jag, för mamma har sagt till mig om det. Att när du gör privata vloggar, Victoria, så kan ingen se det. I deras Tinder eller Kitty, ingen kan se den där vloggen. Ingen kan det. Och det vet jag om det redan, att jag kommer göra en sån privat fråga om det, så det kommer inte finnas, så man kan inte se den. Är det Jonna? Hon hör inte mig. Jonna? Ja? Hör du vad jag sa eller? Jag hör det. Vad bra. men så här är det. Som sagt, glömde planera helt enkelt. Och min fråga kommer faktiskt det. Både för mig och Jonna tror jag faktiskt också väldigt mycket. Såklart, och även med Kitty och Kronos faktiskt, och Tinder med såklart, faktiskt. För ni vet att det är såhär, ja Tinder är jobb. Det var så faktiskt, vi är ju det, för det, vi står ju, det var min och hennes idé. Fast det var hon som kom på det i söndags, faktiskt, att vi skulle vara det, för Tinder är ju inte slut med Erik. Det är därför egentligen, på allvar, det är därför hon kom på att vi skulle vara ihop igen, jag hon. Så det är därför vi är ihop, så Kitty vet inte om det. Det är därför vi säger ingenting om det. Vi är tysta om det. Det är därför egentligen. Men Tindra och Kitty är världens bästa vänner. De är ju det. Så att, det är därför faktiskt. Så det är ingen sak om saken. Men som sagt, glömde planera helt enkelt. Och dessutom kommer jag göra lite mer vloggar faktiskt. Och inte som jag sa förut att det kommer snöa idag. Det kommer faktiskt sant faktiskt. Det ska också göra. Det vet jag att det ska göra, för att jag såg det i morse. På väderprognosen. Och dessutom så kommer jag, inte bara det. Det är 1 december nu på fredag. Och 1 advent nu på söndag. Jag ska ha adventsmiddag nu på lördag. I bandet. Och så ska jag och... jag och Tindra ska ha med bobbla igen. Järnsås. Jag har lovat henne det, nämligen att vi ska göra det, så vi ska göra det. Men när vet jag inte, men vi ska göra det.
Vad gör du, Jonna? Au, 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 au. Hur gick det? Ja, det gick okej. Hur går armen? Aj. Ska hjälpa dig? Se till om du vill hjälp. Alltså. Det hör Jonna i bakgrunden. Hon har väldigt ont i armen och hon undrar. Då är det inte så lätt att komma upp. Se till om du vill hjälp, Jonna. Alltså. Har ramlat ett tag faktiskt. Det är inte så lätt att ramla, för jag vet hur det är faktiskt. Jag har ju spelat padel, padeltennis. Och hon har ju slog padeltennisracket på knäna nämligen. Så jag har ju gjort det själv, jag smakar till mig själv med sån här padeltennisrack på mitt knä. Så jag har ju ont i knät. Jag har ramlat flera gånger, så jag vet hur det är att ramla och jobba sådär. Så det gör ju ont. Alla vet ju hur det är faktiskt. Så du ser här på min julklapp på mig då faktiskt, med paljetter på. Gör det. Dessutom kommer jag fast inte bara det. Jag ska ju säga då. Dessutom så är det så här att en annan sak på tal in det andra. Utan du får se på det här nu, så jag är klar med det här. Så här är det. Och du vet, så bor ju en av mina vänner från församlingen nära här nu igen, Kristin Gidsten, som ingen här känner. Bara jag och Ulrika Nätterdal känner henne, för att hon bor ju nära här nu igen. Hon gör fast det, du vet ju att hon gör, för jag har varit hemma hos henne. Utanför hennes hus har varit faktiskt. Och jag känner ju henne faktiskt. Och Ulrika däremot, Ulrika Nätterdal som jobbar här. Jag känner henne också faktiskt utanför jobbet egentligen, för att nyår med hennes brors dotter. Det är därför jag känner henne faktiskt. Som sagt, glöm inte på den i alla fall. Och den här vloggen är inte om detta, utan den här vloggen är ju helt annat faktiskt. Och det ser ut om ni vill se mer om mig, kommer ännu mer faktiskt. Den här vloggen är inte om detta, utan den här vloggen är ju om att jag tänker säga lite här nu. Att jag ser upp min första hopp, vad säger man, lucka och min chokladkalender nu på fredag faktiskt. Faktiskt. Alltså, nu har jag samma faktiskt, jag ska ju det. På lördag, eller på fredag med jag tyvärr. Det var samma, det ska jag göra. Men imorgon däremot, jag måste igen. Imorgon är det ICA för min del. Jag är inte här imorgon. För jag är inte här. Det är samma sak, jag är inte här imorgon. Jag är på ICA imorgon igen. ICA Kvantum och jobbar igen. Ja, det. Det var samma sak. För att imorgon är det onsdag. Jag är inte här imorgon. Jag är på ICA. Eller hur då? Vad sa du? Imorgon är inte här, imorgon är jag på ICA. Just det. Och det ser ut som jag är med Ulrika då, det faktiskt. Och jobbar igen. Och det bara det. Det bara jag ska iväg, utan imorgon ska jag också Arvingen iväg. Ulrika är på ICA imorgon. Dan. Dan, visste du att jag känner henne utanför jobbet? Vad sa du? Du vet ju att jag känner henne utanför jobbet. Ulrika? Ja. Nej. Det var samma, för jag har ju firat nio år med hennes brors dotter Angelica. Okej. Det är därför jag känner henne utanför jobbet. Mm. Plus att vi känner samma person precis. Mm. Inom min församling och släkt. Mm. Liane. Liane Vennemyr, hon, både jag och Ulrika känner henne. Mm. Så därför vi är lite släkt med andra. Mm. Det är därför vi känner varandra utanför jobbet. Om ni kanske inte visste det innan. Jag fick idag jobba här.
Och vill ha lärare? Kokonol. Ulrika också. Ulrika också, ja. Och... Jag är två halvledare. Kristin. Vem vill ha lärare? Maja. Men nu har samma just i morgon ska jag Tika och Aruna ska till Östersund i morgon igen. Vi har samma och vi har sin julshow igen. Så glöm inte checka in det och titta ärliga att de ska dit imorgon. Så säger nu. Imorgon så ska Arvingarna till Östersund. Imorgon så ska Arvingarna till Östersund för att ha sin julshow. Missa den här vloggen. Det är fast sant. Glöm inte planera nu. Och från mig och Dan och resten här på jobbet önskar jag en fin advent. Och det är snart jul, det är snart. Det nalkas mot jul, det är snö ute lite grann. Jag är i köket förresten, jag glömde det förut. Men som sagt, glömde planera i alla fall. Och imorgon så ska jag inte här imorgon, för jag och Ulrika och Mattias inte här. För att vi är på ICA imorgon, som Dan nämnde alls nyss. Som är min halvledare. Faktiskt. Och inte bara det, utan det händer lite saker imorgon bland annat, alltså på torsdag bland annat, så ska jag inte till träningen, utan då ska jag till träffdansen igen, faktiskt. Bland annat. Så det är lite kaffe här. Alltså, men det var inte samma tid, så jag tänker att, och om ni ser mer om mig, kommer det ännu mer, går vi mer vloggar självklart nästa år och i år. Och det var samma just, det blir mer vloggar nästa år och i år med. I nästa vlogg så är det inte de Arvingarna dock, utan det är det annat. Och dessutom så kommer jag göra en till en annan vlogg sen. Men jag gör inte här då, då är jag hemma i Lerum då faktiskt. Och gör den vloggen. Jag har inte druckit någon kaffe än, jag ska skriva kaffe först. Alltså, faktiskt, jag ska ha det. Jag ska alldeles strax gå och jobba, alldeles strax. Jag sa det. Jag vet det redan, det för länge sedan. Jag vet det redan, i förväg. Alltså, det var samma just. Jag vet att det är rast. Jag vet att det är slut. Jag vet att det är slut. Det är slut. Det vet jag redan. Jag kände på mig det redan. I förväg. Det är till kanalen. Jag får aldrig säga jag är klar med vlogg. Du är ju klar. Nej. Du? Vad säger jag så? Nej. Jag är trött fortfarande. Gå hem och lägg dig då. Nej, kan inte. Det är lugnt. Jag har ju varit iväg, så det är lugnt. Jag snöade iväg ändå. Snart ska jag iväg igen om 2 timmar. Då ska jag jobba igen. Men jag är trött fortfarande. Jag minns inte så mycket, bara lite grann. Jag gick ju upp lite tidigt idag, just innan 5. För det är ju typ vanan i lådan. Faktiskt, men... Det är lugnt, jag är inte så trött. Jag ska dricka kaffe igen, faktiskt. Jag ska dricka kaffe igen i glaset igen. Och så ska jag... Du gör inte kaffe. Jag ska dricka kaffe. För jag behöver kaffe i mig, för annars kommer jag att somna snart. Jag måste ta det. Så är det. Så jag glömde på det i alla fall, tänker jag. Men den här vloggen är om det som jag sa precis, att imorgon ska jag arbeta till Östersund. För att... Imorgon är det dags igen, för de ska ha Östersund imorgon, för de ska till... De ska fortsätta sin julshow faktiskt, för de har ju sin julshow imorgon också. Så imorgon ska jag till Östersund och de ska fortsätta med det faktiskt. Om ni inte vet så kommer jag också uppdatera mig lite mer faktiskt. För nästa år så blir det mer vloggar vanligt faktiskt. Och då blir det också om Andy Grävsnäs. Och om mig bland annat, jag fyller av bland annat, och stora vloggar som rör inom nyhetsmorgons vloggen. Och kyrkvloggar och det genom med trädgårdsvloggar, allt möjligt egentligen. Allt. Och... Alltså allt möjligt egentligen. Och då har jag till och med varit... Då har jag till och med varit en... Inte bara. Men just. Och dessutom så... Händer massa rosa kladdis. Jag har namnsdag snart. Den 9 december. Då har jag namnsdag.
bland annat. Sen ska jag köpa julklappar ganska snart också. Så det är ju en del som händer faktiskt. Så att, men imorgon så ska de iväg och så ska de iväg igen sen. Så att det blir ju mycket åkande faktiskt. Men imorgon ska Arvin iväg och så ska jag också iväg. Jag har julfest i kyrka snart också. Och så ska jag ha julshow med dansen till exempel. Ni såg äran det om dansen ändå faktiskt. Så missa den där vloggen helt enkelt. Så glöm på den här nu. Så ha en hel dag nu. Så jag ses nästa vlogg om dansen att göra. Den här vloggen är om det. Den här vloggen är om att de ska till Östersund imorgon. Faktiskt. Sen nu. Imorgon så ska arvingarna till Östersund. För att fortsätta ha. Eller så här. Imorgon så ska arvingarna till Östersund. Och ha sin julshow. Så här blev jag. Imorgon så ska arvingarna till Östersund för att ha sin julshow. Missa inte den här vloggen. Och alltså den här går. Kom med dig, jag går så blött. Den går så blött. Det är ju det. Ja, såklart. Den går sin os. Ja. Alltså den här tjejen är gosig, jag säger. Ja. Den ligger på den där. Ja, men försiktig på mig bara, för att jag har ont i den axeln nu. Det som vi kommer att sitta här, liksom här, är att man kan sova på henne. Ja, man kan sova på mig hur mycket som helst. Men nu ska vi in och jobba här, eller hur? Yes, jag kommer. 10:20 i kvarten. Yes, jag kommer. Ja. Men som sagt, glömde på den här nu, för jag kommer att dricka kaffe snart ändå. Jag glömde mitt termos idag, men inte om det är kaffe i glas idag. Och så ska jag och fortsätta ha med vloggar med Jonna och livesändning på hennes telefon. Så missa inte livesändningen på Jonnas Instagram. Så gå in och följ henne. Så glöm inte på den här nu, jag måste gå och jobba igen. Eller ja, jag ska gå in och måla och skriva kan jag säga egentligen. Hej Elina. Det är min kusin bara. Alltså, jag är på jobbet, vart är du idag? Jag åkte på jobbet Elina. Men så har jag glömt planera nu. Glömde nu att jag ska. Så här, glöm inte att jag ska göra så, min julive. Så missa inte det. Missa inte det. Hon är så jäkla bra den här dagen. Jag vet inte vad jag gör snart. Jag ramlade där borta förut. Man hörde det i vloggen. Ja. Jag ber om ursäkt för jag ramlade. Jag gjorde så fan hon dags. Jag kan förstå det. Det finns är det jag hör uppe på hjälp förut. Jag behöver hjälp! Du är bäst, Jonna! Men det var inte samma tid, så tänker jag att. Och glöm inte att du säger det den 13 december. Men ha den här dagen som ses i nästa vlogg och ha en helt underbar december. Och ha en fin advent. Vi ses! Jag ska er!